till liksom kläderna. Nu kör vi. För om du filmar Lite på varje. Ja, men alltså så att alla är lås och sånt stängt. En sak till. Ja. Utanpå i alla fall. Sara, vart bor du? Sara, vart bor du? Va? Sparka till nu. Det är bra. Det är bra. Hur kallt var det? Hur kallt var det? Åh fy fan. 1, 2, 3. Åh, det var huvudet! Bra, bra. Ut med fingrarna där, ja. Jag har inte loss till mer. Vad är det här? Så! Bra fingrar. Kom igen nu. Tryck med benen. Paddla, du måste använda dubbeln bättre. Ja, Frida. Så är vi redo. Jag har typ 5 kameror mot dig. Ja. Bra Sabrina. Snabbare botten. Snabbast idag. Det var inte farligt. Vad heter du i andra namn då? Okej. Evelina Olsson. Där kommer du upp. Det blir så mycket flytkraft. När du är redo så kör vi. Bra Melissa. Åh, klar huvudet. Det är bra. Du kör i blindo också. Spark med benen upp. Jättebra. Spark med benen. Så där ja. Jag såg det. Kändes det bra? Kom igen då. Okej. Där ja. Det var ändå. Bra är det. Det går jättebra. Perfekt. Snyggt. Sparka till med benen. Så där då. Perfekt. Känns det bra? Jonas! Visst fyller år? Ja. Jag må han leva, jag må han leva, jag må han leva ut i 100 år. Ja visst ska han leva, ja visst ska han leva, ja visst ska han leva ut i 100 år. Ett fyrfaldigt lever för Jonas, han lever! Hipp hipp! Hurra, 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 hurra! Var kommer du upp Jonas? Där kommer hela